Goddag och välkomna tillbaka. Så, vi ska snacka vidare om säkerhet och nu har vi kommit fram till punkten där vi ska prata om webbsäkerhet. Och vi har pratat lite grann om webbsäkerhet tidigare såklart, men nu har vi i alla fall kommit fram till lite mer hårdknackat. Och vi ska ta och prata om en väldigt vanlig typ av webbsäkerhet som vi behöver kunna jobba med från och med nu, och det handlar om SQL injections. Så, vad är en SQL injection för någonting? SQL injection är helt enkelt input från en användare, och den här inputen låter vi gå och passera direkt till databasen utan att tvätta den här inputen. Vi låter någon användare helt enkelt ställa frågor mot databasen, och vi gör det här utan att ha tittat och tvättat datan som kommer där ur. Vi ska ta och kika lite grann på hur det kan funka det här med SQL injections. Sådär. Vi ska logga in på en sajt. Sajten frågar efter username och password. Vi skriver in username som någonting. Och som lösenord så skriver vi in x, fnutt, or, 1 är lika med 1. Okej, det låter ju som ett nästan normalt lösenord. Men vad är det som händer här? SQL injections handlar om att skicka saker och ting till databasen utan att ha tvättat det ordentligt. Vi tar och kikar lite grann på hur det här går till. För som ni vet så de här två formulärsakerna som vi har fyllt i här, de här formulärsakerna skickas ut till en databas helt enkelt. Och det vi vill göra är att kolla huruvida personen får logga in eller inte. Så, okej. Det som översätts här då är, om vi tittar ner i rutan, select ID from logins where username är lika med, och så det där man skriver in i rutan, b.cameron, and password är lika med, och så har vi strängen som skrivs in i rutan, och någon skriver in här x fnutt var lösenordet, och lösenordet blir alltså helt enkelt stora x, men efter fnutten så skriver vi in or 1 är lika med 1. Det där kan ju kanske se ut som lite grekiska eller SQL eller vad det nu kallas. Om vi tar och kikar lite grann på vad det är som händer här. För att bli inloggad på den här sidan så måste användarnamnet vara något visst och lösenordet vara något visst. Men vad översätts det här till? Speciellt kikar vi på password-delen här nere. Password i det här fallet är... Vi matar in x och enkelfnutt. Anledningen till att vi matar in den här enkelfnutten där är att det där betyder ju strängslut. I de absolut flesta fall så använder programmeraren en enkelfnutt för att berätta var någonstans en sträng börjar och slutar. Eftersom vi skriver in x och enkelfnutt så antar den kod som sedan exekverar det här att lösenordet ska vara x. Därefter så kommer det texten som är ett SQL-kommando. Or, alltså eller, 1 är lika med 1. Så, den undre raden här. Jag slutar aldrig prata om den undre raden. Vad händer i den undre raden? Jo, username ska vara bcameron. Fine. Nästa rad, and password är lika med. Nu kan lösenordet vara antingen... För nu kan lösenordet vara två saker. Antingen kan lösenordet vara x eller uttrycket 1 är lika med 1. Och vad utvärderas 1 är lika med 1 till? Ja, det blir ju sant. 1 är lika med 1, det är ju sant, eller hur? Så nu kan lösenordet vara x eller sant. Och i en eller-sats så vinner ju alltid ett sant uttryck. Så, om vi spolar tillbaka. Användarnamnet ska vara b.cameron. Då har vi kommit in som rätt person. Men för att bevisa att vi är b.cameron så kan vi skriva in vilket lösenord som helst. Därför att lösenordet ska vara korrekt eller sant.
Är ni med? Vad vi än skriver in för lösenord så kommer det här att utvärderas som sant. Det vill säga, vad vi än skriver in för lösenord så blir alltid lösenordsrutan sann. Det här funkar på grund av att vi tillåter att någon skriver in exempelvis enkelfnutt i det här. Om vi bortser från enkelfnutten, som är ett av de få tecknena som ihop med dubbelfnutt är dåliga tecken att använda i ett lösenord, så det här blir inte rätt. Det här gör helt sonika att man på ett enkelt sätt kan gå runt lösenordsskyddet på inloggningen. Hur kan då det här hända? Hur kan man då skydda sig mot det här? Precis som vanligt, lita aldrig på user input. User input kan komma i många olika former. Det kan komma via formulärdata som vi såg precis. Det kan komma via URL:er, det kan komma via cookies, det kan komma via HTTP-headers. Man kan använda, som vi har nämnt tidigare, temper data för att kunna skicka alla möjliga konstiga parametrar till en webbserver. Och så länge vi inte tvättar den input som kommer ifrån en användare så är vi sårbara för många olika typer av webbsårbarheter, bland annat SQL injections. Så, för att skydda oss mot SQL injections så finns det många olika sätt. Det vi vill göra i alla fall är att på något sätt tvätta den input som kommer ifrån en användare. Den input som någon fyller i ett formulär exempelvis eller i en URL eller någonting. Vi vill kunna tvätta den inputen. Vi vill ta bort alla farliga saker som den här inputen kan tänkas innehålla. Ett väldigt vanligt och väldigt bra sätt att tvätta input på i POP exempelvis är att använda så kallade prepared statements. Ett prepared statement innebär det att om vi tar exemplet som vi hade sedan tidigare. Samma sak, select ID from logins where username är lika med and password är lika med. Som ni ser så använder vi ett frågetecken för att representera här ska något annat in. Vi kan med prepared statements istället för det här frågetecknet låta en seriös inspekterare av strängar kontrollera vad det är som matas in här. Med hjälp av prepared statements får du inte längre möjligheten att kunna skriva in elaka saker i ett formulär. Det kommer att sopas under mattan jättefort. Så prepared statements är ett extremt bra sätt att kunna tvätta user input på. Det finns många andra sätt som vi kan använda för att tvätta input på. I WordPress-fallet så har WordPress en hel del specifika saker som vi kan använda oss av för att tvätta user input på. Vi kommer till dem senare idag tänkte jag. Tänkte vi tar och börjar lite grann med hur man kan gå till väga för att attackera saker och ting. Google Hacking Database är ett ställe som ger precis som vanliga Google information om hur man kan hacka saker och ting och vad det finns för sårbarheter tillgängliga. En av mina absoluta favoriter är exploitdb.com. Man kan gå till exploitdb.com och hitta där massvis med olika sårbarheter. Det finns hundratusentals sårbarheter fullt sökbara i det här ExploitDB. Surfa gärna dit och skriv in någonting. Exempelvis så gjorde jag en sökning på WordPress. Och här får man upp massvis med olika sårbarheter i just WordPress. Och här kan vi se till exempel att den 9/9 så skickades ut en liten cross-site host modification sak som rör WordPress 5.2.3 exempelvis. Här finns även sårbarheter som rör exempelvis plugins och så vidare. Så i den här listan så kan du då helt enkelt se massvis med olika sårbarheter runt olika former av
applikationer, och det måste inte nödvändigtvis vara just webbapplikationer. Det kan vara lite allt möjligt. Det här är en så kallad security site där du kan titta och se vad det finns för sårbarheter och få reda på vad det är för någonting du behöver skydda dig emot. Så kika gärna in, jag har skrivit en bitly länk där, ta gärna och pausa och surfa in på exploitdb.com och se vad det finns för sårbarheter. Kanske använder du något plugin på din sajt och då kan det vara lämpligt att kolla så att det här pluginet i den version som du använder dig av inte står med på den här sajten. Låter som en bra plan tycker jag. Nästa bra sajt att använda sig av är leadday.com. En leadday.com, det är en riktigt, riktigt stor databas innehållande färdiga exploits. En exploit är en snutt kod som du använder dig av för att nyttja en sårbarhet. Om det kommer en sårbarhet till en viss programvara som utnyttjar något visst säkerhetshål, så en exploit är en liten programvara som nyttjar det här hålet helt enkelt. Ett lätt sätt för en vanlig användare som inte kan så mycket att utnyttja ett säkerhetshål helt enkelt. Så en exploit är en färdig bit kod som nyttjar ett säkerhetshål i en programvara. På leadday.com kan du se massvis med olika sådana här färdiga exploits. Det finns jättemycket exploits att hämta där. Så testa gärna, absolut, testa gärna. Inte på någon annans maskin naturligtvis, men testa på din egna maskin och se vad du kan knäcka omkull där. För om du kan knäcka omkull någonting så kan någon annan göra det också. Och det vill du inte. För det är mycket bättre att du har gjort det själv helt enkelt. Nästa grej som jag tänkte vi skulle nämna. Här har jag stavat fel igen, så jag. Metasploit ska det stå där. Metasploit är ett enormt färdig paket innehållande massvis med exploits. Jättemånga exploits finns i Metasploit till allt möjligt. Metasploit Framework är ett gigantiskt framework innehållande snabbkommandon till att nyttja olika exploits. Man skulle kunna säga att det är som ett stort paraply för olika exploits. Vi pratade lite tidigare idag om Kali Linux, och Metasploit är ett av de programpaketerna som ingår i Kali Linux. Kali Linux innehåller massvis med verktyg. Jag skulle säga alla verktyg du behöver för att kunna attackera saker och ting. Och en av alla verktyg som du behöver för att attackera är antagligen Metasploit. Och Metasploit, MSF, är ett... Det står så i prompten, en MSF. Metasploit Framework är en av de sakerna som ingår i Kali Linux. Så nu har jag sagt Kali Linux jättemånga gånger. Det måste innebära att det är ett jättebra verktyg att använda sig av. Så testa gärna att ladda ner Kali Linux på en CD och se helt enkelt vad kan du hacka, vad kan du komma över och hacka som sagt dina egna saker. Sätt gärna upp en virtuell maskin eller någonting och hacka den här virtuella maskinen. Hacka inte någon annan, det är olagligt. Men hacka sina egna grejer, det är väl en lite mer gråzon där som jag personligen tycker känns trevligare att promenera inom så att säga. Metasploit som sagt, ett av många programvaror som du kan använda dig av för att attackera saker och ting. Så, hur funkar då de här programvarorna, eller vad är det de nyttjar helt enkelt? Jo, precis som vanligt. User input. User input, det är roten till allt onda. Saker och ting som en användare kan tänka skriva in i en ruta som vi inte tvättar noga efteråt. Så lita aldrig på indata som kommer i form av formulär eller någonting. Så user input är farliga grejer. Tänkte som avrundning på just den här delen. Jag vet inte om ni har talat om Stuxnet. Den har några år på nacken nu. Men Stuxnet är ändå en bit
programvara eller ett hack, vad vi nu vill kalla det, som var lite grann av ett paradigmskifte i säkerhetsbranschen. Tidigare så, ja, i begynnelsen så att säga, så handlade datasäkerhet väldigt mycket om att kunna hacka någonting för skojs skull. Man hackar någon webbsida för att byta ut lite logger och skriva lite rolig text för skojs skull. Sen så ändrades det där till lite mer för ekonomisk vinnings skull. Även om ekonomisk vinnings skull fortfarande är den absoluta toppen av anledningarna till att hacka saker och ting i dagsläget, så under många års tid så var det just ekonomisk vinning som var det primära man använde olika hackingverktyg till. Stuxnet som kom för några år sedan blev lite grann av ett paradigmskifte i varför man attackerar saker och ting. Det Stuxnet gjorde, det Stuxnet var ansvarig för att göra, var helt enkelt krigsföring. Det var precis det som Stuxnet användes till. Före vi tar och går igenom nästa del så skulle jag gärna se att ni tar och kikar på de här två länkarna som jag har här. Jag ska försöka komma ihåg att lägga länkarna under den här videon sen så att vi kan komma åt dem på ett lite smidigare sätt. Men om ni googlar så finns det en riktigt snygg film på Vimeo, 3 minuter, som förklarar vad Stuxnet är för något, eller vad Stuxnet var för något, och hur Stuxnet faktiskt kom att funka och hur Stuxnet kunde göra sin grej. Under den länken så finns en 10-minutare, ett TED-talk där en snubbe förklarar lite grann mer runt Stuxnet, vad Stuxnet var för någonting. Jättebra filmer, och det belyser verkligen vad man kan använda sårbarheter till. Stuxnet är ett vapen, och Stuxnet gjorde ganska farliga saker faktiskt för att vara en programvara. Så kika gärna på de här videosarna. Det är totalt 13 minuter av ditt liv som du i efterhand kommer att tycka var väldigt välinvesterade. Så kika gärna på de här videosarna, så ses igen om en liten stund. Tack så länge.